everyone, my name is Evelyn Lawrence from class 10 Social 2. Today I will make a birthday greeting card, so let's start to the video. Klappat hakten alla Fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest hela dagen. Alla fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort. Så det alla barn. Fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort. Så det är goda för att gå glad, ja. Det har vi alltid gjort, så det är fest hela dagen. Klappat hakten alla fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest hela dagen. Klappat hakten alla fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort. Så det magra och tjocka ska vara det bra, ja. Klappat hakten alla barn. Fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort. Så det är goda för att gå glad, ja. Stort, det har vi alltid gjort. Så det är fest hela dagen. Klappat hakten alla fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest
takten alla Fullfest hela dagen. Mjöl från livets kvar. Fullfest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort, så det alla var fullfest hela dagen. Mjöl från livets kvar. Fullfest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort, så det är goda för att gå glad, ja. Det har vi alltid gjort, så det är fullfest hela dagen. Klappa takten alla fullfest hela dagen. Mjöl från livets kvar. Fullfest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort, så det är fullfest hela dagen. Takten alla fullfest hela dagen. Mjöl från livets kvar. Fullfest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort, så det takten alla var fullfest hela dagen. Mjöl från livets kvar. Fullfest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort, så det är goda för att gå glad, ja. Det har vi alltid gjort, så det är fullfest hela dagen. Klappa takten alla fullfest hela dagen. Mjöl från livets kvar. Fullfest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort, så det är fullfest hela dagen. Takten alla fullfest hela dagen. Mjöl från livets kvar. Fullfest hela dagen. Stort, det har vi alltid gjort, så det magra och tjocka ska ha det bra.
vi alltid gjort, så det är skola för att gå glad, ja. Stort, det har vi alltid gjort, så det är fest hela dagen. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's hard how we That video always from me. wait. Thank you.